Här sitter vi och ugglar med våra mobiltelefoner och kollar det danska laget i Olsson Berndt inför det som väntar på Hotel Sankt Petri i Köpenhamn. Det är ett av Olssons favorithak. Ja, okej. Okay. Inte ditt också? Ja, det är mera ditt. Nej, det är väl inte. Nej. Det är väl du jag som, brukar också bo här. Jag det är du som rekommenderade en gång till mig. Sen är plötsligt för jag råkar bo här i... Var det jag som rekommenderade till dig? Ja, du rekommenderade detta till mig en gång. Jaha. Så för fan, vad bor du där för? Vi bodde på något konstigt ställe här borta som Expressens dåvarande... Ja, de satte in oss på något rundetorn eller något sånt där. Man bodde i källaren där liksom utan fönster och dylikt. Så sa du, för helvete, du måste bo på Sankt Petri. Jag sa det nästa gång. Så här. Sen har jag bott här på Sankt Petri ända sedan dess. Mm. Varje gång. Han har haft sina toppar och dalar. Jag hade en dal ett tag. Men nu tycker jag det är lite på gång igen. Så är det. Och vi är förstås lika dallade som alla andra på matchen. Däremot så ska man helst hålla sig inomhus. Jag var precis ute och gjorde lite TV4. Och precis i den sändningen så började ösregna. Med Lund också. Hans skägg var som en, det samlas allt vatten. Samlas där. Så det kan bli, om ni är på väg till matchen och ser det här. Det kan bli... Ett kallt, det blir det ju. Ja, två, kallt, ja. Jäkligt blött. För det finns förvisso ett provisoriskt tak, men det får de inte använda, så det kommer de inte ha på. Men varför är det så med alla nya arenor? Det är inte så på Friends också, det finns nej, ett det, tak. Ja, men det kan man, 3 veckor Nej, nästan. Men det kan man ändå dra över det här, för det här är bara så som en tältduk, liksom, så det är inget på riktigt. Nej. Så där, det kan de inte använda. Så... förbered er på... Med, jag tror inte man får paraply med sig. Får men, man då? Regnkläder. Ja, man får gummikläder. Det har de mycket i Danmark. Ja. Har de? Har du sett det? Det går i vår kvarter. Det är mycket gummi. Nej, det är mycket cyklar. Cyklar? Du är så naiv ibland. Ibland är du världens hårdaste tuffaste. När man ser gummikläder överallt. Nej, jag har bara sett cyklar. Nej, men jag har inte sett så mycket gummikläder. Men jag har sett det är ju cyklar överallt. Ja. Ja, så är det i alla fall. Vi talar om det danska laget där på din mobil. Ja, vi gjorde ju det. Jäklar vad de röjer i sitt lag. Alltså. Mm. Det är ju intressant att konstatera att Mårten Olsson var inte helt nöjd med den första matchen i Stockholm med tanke på han röjer. Och då spelar ändå inte Kron Deli som de sa. Nej, utan det är laget konstigt. Som det är laget som BT, den danska tidningen BT, har släppt avslöjande. De avslöjar... Slörer, ja. Ja, avslöjar helt enkelt. Är ju väldigt olikt det de ställer upp med i Stockholm. Och det är ganska likt det de började med Delaney-spelare, alltså sittande mittfältare, vilket ju är en stor överraskning. I övrigt så känner man ju då, vad du säger Olsson, danskarna är segersäkra. Ja, de är segersäkra. Det handlar ju inte bara om lag. Jag tyckte man märkte det på förbundskapten och Mårten Olsson redan i Stockholm efter matchen. Han verkade, okej, de hade förlorat på 2-1. Men han var väldigt nöjd på sitt sätt och menade att danskarna åt upp Sverige när svenskarna började bli trötta på slutet och tyckte att vi kunde fått ett oavgjort resultat om matchen hade fortsatt ytterligare 5-10 minuter. Han kanske inte hade riktigt fel i det. Men det glömmer man ju, det var ju mycket annat. Zlatans frispark där som den här Kaspar Michael gjorde en sån räddning. Men en sak, men de verkar, men inte bara det, men alla, vi var ute, du, jag och Olof Lund käkade middag här kvällen. Och alla danskar, de känner igen mig. De visste inte vilka ni var riktigt. Nej. Så, men mig sa, ah, det är fan, det är Olsson. Ja. Ja. Det hamnade mess. Det hamnade mess. Så att det handlar ju om, alltså alla kommer förbi, ja, svenskarna nu, ni ska få så mycket bank, ni ska få så mycket majpisk på tisdag. Och det, ja, tirsdag. Ja, tirsdag. Mm. Vi blev till och med bjudna, det var, satt ju ett gäng danskar där, helt plötsligt kom servitrisen från Esbjerg och hon kom fram och satte fram 2 julöl och 3 sådana shots gammeldanska. Mm. Mm. Och då undrar ni, varför satte hon fram 2 öl när vi var 3? Mm. Det ska jag berätta det? Ja. Du dricker inte öl. Nej, och det visste hon. Ja, och alla dem. Ja, de också. Ja. De visste det. Vi känner han mycket, men han ser inte ut som någon där dricker. Och då ska jag avslöja här att ölen dracks inte, för den gillar inte ölen. Inte julöl, och nej. Och shotsen körde jag en Ekman special. Ja, sådär. Det, man låtsas och dricker, så drar man den i... Skålar man lite mot de där båtar som satt där. Ja, många tack. Nej, inte så gör man inte. Man gör så att man slipper dricka det, för ja, vi dricker ju inte sånt. Ja, jag drack. Tack till dig. Jag drack inte min. Jag åkte med. Ja, men det är mycket. Nej, men de är segersäkra. Det är ju inte bara det att de gjorde det där målet som på något vis var någon sorts mental katapult någonstans. Ja. Utan mer att de tror att de kommer fixa det här. Jag vet inte varför de tycker så. För att, om vi ska vara helt ärliga, Danmark har ju
inte rosat marknaden på hemmaplan. Man mår på Malta och Serbien och något annat lag på hemmaplan de senaste åren. I kvalet här har det varit så där. De har haft svårt att göra mål. Så jag vet inte riktigt var de får det självförtroendet ifrån. Och jag vet inte heller varför Martin Olsen går all in på offensiven som han i stort sett gör här. Om han känner att han verkligen måste göra någonting, för att det är förvisso otäckt för oss, men å andra sidan, de får inte släppa in några mer, eller får, men de ska ju helst hålla nollan. Helst hålla nollan, ja. Men de har ju kvar backlinjen, va? De har kvar samma backlinje, exakt, men det är ju hela försvaret som det blir ju en sorts underlig offensiv balans. Ja, men å andra sidan så går ju Sverige all out, eller vad säger man då, Hamrén? Han kör de går all out. Ja, han går ju mer en defensiv, om man tror på det laget som vi har sett. Jag menar Sebastian Larsson in mittfältet istället för Jimmy Domas. Ja, det var väl den mest, va? Och det var väl, alltså det är de som han måste göra. Per Bengtsson måste han byta på grund av Martin Olsson är sjuk. Ja, och såklart Erik Johansson istället för Mikael Antonsson. Nej, Sebastian, jag var inne på tidigt att direkt efter matchen att det kanske blir ett byte där på Sebastian Larsson, eftersom jag tycker att Durmaz fuskade så mycket i defensiven. Å andra sidan var han ju väldigt bra framåt. Ja. Nej, det är väl en försiktighetsåtgärd som vi då kan känna att okej, tror vi på att vi ska kunna hålla nollan, 0-0 hela matchen eller hur det nu ska vara. Nu hoppas jag verkligen inte att Sverige försöker med den varianten, för att vi såg det mot Ryssland borta där Sverige verkligen gick in för att bevaka den poängen de ville ha. Att det gick inte. Det blev omöjligt. Då blev vi för låga och då blev vi straffade direkt. Så att, jag vet inte, stämmer det i laget, det vill säga Sebastian Larsson spelar istället för Jimmy Durmaz, så är det definitivt ett defensivt val. Men nu danskarna kör då med de som hoppade in sist, och jag tyckte de var jättebra, de som kom in ju. Det vet jag, Martin Olsson fick en fråga från danska journalister om det efteråt, varför inte de var med, så hade han någonting, tror jag han sa något om att vissa är bra startspelare, andra kan vara bra att släppa in, men vi såg nu hur de här var bra, så att vi kanske gör sig så, ja, det man vet, jag har ingen aning. Jag tycker ändå att det är på någonstans lite missvisande snacket om att svenskarna var trötta och ville byta. Det är inte missvisande, och där har Hamrén lite fel. Danskarna var också trötta. Jo, men de ville inte byta, för det var ju svenska spelare som stod så här och ville byta. Ja. Däremot så kom ju Sverige liksom lite i obalans, eftersom vi fick göra det tidiga bytet och hade liksom inte råd att göra några taktiska byten. Och kunde liksom inte ta ut folk som var trötta. Nej. Så där kom det någonstans lite i obalans. Sen är det ju också så att Sverige försökte ju, vilket kanske inte är så konstigt, att bevaka sin 2-0-ledning, och då blir det ju per automatik lite så att man, det laget som jagar ett mål och som nu fick ett mål också på en hörna, ska vi säga, blir ju, ja, det är något som för på ett helt annat sätt. Så det, jag tycker inte det är så konstigt. Däremot så vet vi ju, vi som har varit här några gånger, tusen gånger känns det som, att Danmark i parken är inte en promenad i detsamma. Gud vad vi har kört den länge. Ja, men det kommer att bli, vi vet ju också vilket tryck. Det, är ju, det var inget fel på 50 000 på Friends, det var helt okej. Men det här, det är tryck. Det kommer att låta, och det kommer att höras, och det kommer att bli danskar som definitivt försöker lyfta sitt lag hela vägen. Du planar ju ut på Friends på något vis. Ja. Jo, jag tyckte det också. Men det är ju så här också på parken, heter det. Du säger att det är i Råsunden. Men då kan du inte säga... Danskarna säger i parken. Nej, det gör de inte. Jo. Nej då, en dansk som kommer där. Ja, men han är... Ja, men de säger i parken. Ja, men det, du vet hur danskar är. Ja, jag vet. De men säger, säger du på parken? Ja, jag skriver också. Får lära mig det. På parken? Mm. På parken. I parken. Alltså på... Ja. Mm. På arenan. Mm. I arenan. Mm. Nej, vi ska inte gå in på Expressens skrivregler, för de är helt med hur konstiga som helst. Man skriver Premier League med versalt P och L, eller hur? Det vet jag. Ja, men man får inte skriva allsvenska med versalt A. Nej, men det är ju i Sverige. Ja. Mm. Det är det andra i England. Ja, men det har vi pratat om, det är skrivregler som är helt wacko. Men man säger nog på parken. Vad tänkte du säga?
Jo, men de matcherna som har varit, de har varit väldigt galna. Så jag påminner som det är häromdagen. Den där matchen, man tänker hela tiden på Fylledansken då, som avgjorde den, som det heter. Men tänk på det. Alltså Danmark ledde med 3-0, visst var det så? Det kändes som att... Nej, vi ledde med 3-0. Ja. Okay. Och de åt upp det. Man satt liksom, nu kommer 3-3, nu kommer de göra fler. Mm. När vi får den straffen i slutet, Fredrik Ljungberg ska lägga den. Ja, sen händer då det som händer och sen... Alltså straffen, det var ju alltså Marcus Rosenberg som blev slagen i magen av Paulsen. Mm. Och så fick vi den här straffen, men han fick aldrig lägga den, för att det var ju precis han skulle lägga som den här fylledanskan kom in. Och jag hävdar fortfarande än idag att bedömningen var lite hård. Alltså det är klart att man skulle kanske bryta matchen eller man på något sätt göra någonting. Men att man dömde Sverige som segrare så där och då på plats. Det var lite konstigt. Det hade inte blivit så idag. Alltså. Nej. Jag tror inte det. Men å andra sidan, jag tror Expressen hade gjort någon genomgång över matcherna där. Eller framförallt den matchen. När Niklas Alexandersson sa, jag kommer inte ihåg att han spelade den. Men det måste han ha gjort, han spelar ju alla matcher. Alltså vi satt ju, alla var övertygade om att de skulle gå in och fortsätta. Och han sa, jag tyckte så synd om Fredrik Ljungberg som... att lägga den straffen. Det enda vi skulle göra, vi skulle alltså gå ut och lägga straffen och så var typ matchen slut. Det var bara någon minut. Ja. Jag kommer ihåg att jag frågade Ljungan efter matchen, så jag frågade, hade du satt den? Nej, klart. Ja. Det hade han ju. Ja, det hade han. Förmodligen hade han gjort det. Ja, det var speciellt. Och väldigt, väldigt speciell match. Fantastiskt första halvlek från Sverige och så bara vände det liksom på ingenting. Ja. Och den andra matchen jag tänker på, det var väl 2009, va? Det jag minns då, det var då vi inte gick till... Nej, när danskarna gick till Sydafrika faktiskt, där de firades för fullt här. Ja, just det. Vad jag minns av den, det var att de hade en tifo eller någon gigantisk flagga. De var stor som hela väggen framför, som de drog över hela läktaren med ett vikingaskepp. Ja. Med Lagerbäck och Roland Andersson liksom fastsurrade där på oss och kör. Det var jävligt fräckt. Alltså jag minns inte så mycket av matchen, men det minns jag. Jag minns det. Vi var chanslösa. Det var det. Att vi var det. Ja, vi hade inte mycket att komma med. Vi var riktigt dåliga då. Nej, det är ju fortfarande, precis som de var inför första matchen, jäkligt otäck känsla man har i kroppen eftersom det är så ovisst. Jag vet inte, varken bu eller bär. Nej, inte jag heller. Överallt här nu idag, morgonen, överallt man går, så vad tror du? Vad blir det? Jag har bara ett standardsvar. Jag säger 1-0 till Danmark. Men jag har absolut ingen aning. Absolut. Det blir 1-0 till Danmark. Du tror det? Nej, vi vill inte ha det. Nej, men jag vill inte det. Nej, men vad ska man göra? Jag måste säga någonting. Jag hade en kompis hemma då som skrev då liksom, jag tror det blir si och så, och sen så går det till förlängning och sen så vinner någon straffarna. Ja, men vem då? För du kan inte fråga mig vad jag tror, du måste säga. Tänk att det blir straffar. Ja. Då är jag mest orolig för hur fan ska vi hinna få hem allt material? Det blir väldigt sent då, om man säger så. Till alltså tidningsmaterialen. Ja. Är det du tänker på då? Jag undrar just mest hur Isak som ska rädda någon straff. Ja. Det tycker jag det känns mer oroväckande. Ja, oroväckande. Tänk att det är så fortfarande. 10 år har Andreas Isak som blivit utsett till Sveriges bästa målvakt. Fortfarande kan han inte sparka en boll med fötter. Nej, alltså, det här spelet. Kanske Schmeichel var ju lite annorlunda i sin bollbehandling om man säger så. Man ser när det kommer en boll bakåt, man säger Isak, och sen kan den gå var som helst i princip. Men vad jag tänkte på att vi skulle tala om som vi inte har talat om. Det här är ju mer som en liten podcast live. Tänkte du på mat? Nej, så här var det. Vi ska säga att vi var ju på Café Victor. Men om ni nu är i Danmark igen, så följer inte Olof Lunds råd, vår kollega. Han lurade mig till ett gammalt, förvisso klassiskt hak som heter Café Sommerskog. Det var fruktansvärt illa. Ja. Sällan har aldrig varit med om en restaurang. Nej, men det kunde ju... Jag visste det. Ja, men det är... Jag skulle aldrig... Man kan inte jag gick också dit av sådana gamla nostalgiska skäl förra sommaren. Och satt och tänkte, vad är detta? Liksom, personalen totalt ointresserad och maten som kommer in. Liksom, vad är detta? Så tar de betalt för det. Ja, det var vi. Ja, 2000 svenskar sägs komma över bron, eller hur de nu tar sig hit, till Köpenhamn för att följa... dramat. De möts av 40 000 danskar ungefär. Danskar laddar ju upp dansvis. Det kommer ju rinna en hel del
längs struparna och de kan hålla tryck. Inte minst när det gäller, det är mycket fler danskar som sjunger nationalsången än svenska, alltså sin egen nationalsång. Okay. Den heter ju Danmark är ett ynligt land. Där är de lite, där är det lite mer tryck. Här sjunger de själva, har de inte hjälp av Tommy Körberg. Och sen så är det ju det blir bra tryck i den här arenan helt enkelt. Så att vi säger väl som så, Olsson, att vi tackar för oss den här gången. Eller vill du prata mer? Nej, hade du en sån fin tanke där, jag tänkte att vi inte har pratat om, men den förflög. Hur många matcher har du sett här, tror du, med Danmark och Sverige? På Danmark? Ja. 10 kanske. Ja. Jag såg ju 92, tror jag, såg mina första. Nej, jag var nog över när jag inte jobbade med sport. Men nog över såg några matcher privat då, på den tiden på 80-talet. På 80-talet såg jag en match som slutade, jag tror de slutade 1-0 till Sverige eller 1-1. Sverige, det var då Sverige som allra sämst. Vi har aldrig haft sämre landslag. Och då gjorde Thomas Poletten Larsson det svenska målet. Och på kvällsposten när jag jobbade då så gjorde vi rubriken... Alltså gjorde det svenska målet. För då regnade också något jävligt. Pöletten. Så kunde man få till det. Nej, men vadå? Jag tänker nog mer på den matchen som under extra blär som gjorde den där 6-orgen i park. 6-0 när Sverige vann med 6-0. Förlorade med 6-0. Ja, förlåt. Lasse Eriksson stod mål. Lasse Eriksson är ju målvaktsledare i landslaget. Han stod, jag fick stå den matchen. 16 blev det. Men jag minns framförallt den matchen precis före USA-VM. Då vi spelade en träningsmatch. Mm. Det var stenhård. Roger Ljung, han var medvetslös. Mm. När de bar ut honom, han låg på ben. Han var helt borta. Det stämmer, det hade jag glömt. Danskarna skulle visa svensken. Och det var så hårt och så tufft. Jag tror Sverige var. Jag kommer inte ihåg. Nej, inte ihåg. Ja, det stämmer, det var en riktig holmgång. Sen hade det varit några dassiga matcher på slutet. Rätt så tråkiga faktiskt. Mm. Den vi nämnde 2009. Sen mötte vi dem 2011 också här på en usel match när Sverige... Oh, den där tränings... Ja, den där konstiga... Sen åkte till London och mötte England. Ja, jag vet. Jag var med på... Oh, fy fan. Och kallt var det. Det var i november. Och kallt, det var i november. Vi spelade här i Köpenhamn och sen åkte vi till London och mötte England i något som var... Vad du sa när vi käkade frukost i morse var att det var aldrig varit så lite folk på Wembley. Nej. Som den gången. Nya Wembley. Så är det. Vi laddar... Hur ska du ladda? Vad ska du göra? Jag ska gå ut nu. Ska du spisa frukost? Nej. Spisa frukost är alltså... Lunch. Ja. För lund, morgon, frukost heter... Morgon. Så är det. Mm. Men nej, jag ska gå ut och ta en klassisk pölse. En sån pölse till lunch. Ja. Mm. Sen får man se. Kanske vila en stund. Vi laddar för match i Köpenhamn, precis som alla andra. Och vi säger, som de brukar säga här i Danmark, helt enkelt, på gensyn. Ja. Farväl.